hörde mig. Kom då till Folkskolegatan 18. Jag träffas säkrast mellan 12 och 18 om dagarna. I mitten av 1970-talet vimlade av bordeller i centrala Stockholm. Runt 200 stycken, i stort sett en i varje kvarter. Dessutom sexklubbar, poseringsateljéer och så förstås de prostituerade som arbetar mer traditionellt. Gatflickorna börjar sina pass redan vid middagstid beroende på att många kunder kommer direkt från sina arbeten. En del av gatflickorna har egna lägenheter dit de tar sina kunder, men de knyter kontakten på gatan eftersom det ger dem en möjlighet att välja. Och det är inte bara i huvudstaden som den här trafiken finns. Det här, det är klubben Hjärter 6 i en gammal nedlagd mjölkbutik i Eskilstuna. Det är ett ställe som erbjuder kunderna porrfilm, striptease och så utanför det officiella programmet samlag med flickorna i små privata rum i övervåningen. Uppmärksamheten i massmedierna är stor och problematiken är som skräddarsydd för tidens politiska stämningar. Där kapitalstarka, maktfullkomliga män köper och utnyttjar de kvinnor som befinner sig längst ner på samhällsstegen. Man räknar med att några tusen kvinnor prostituerar sig och tillsammans betjänar de omkring 100 000 män, alltså i snitt ett 50-tal män per prostituerad. Jag menar, jag håller ju på med affär, jag har, hur ska jag kalla det, en affärsrörelse, och jag kan inte erbjuda allting. Jag kan erbjuda sex, jag kan erbjuda vänlighet för ett pris, men jag kan inte erbjuda kärlek. Utan vi gör ju först och främst för pengarnas skull, och det tycker jag att det är inte så svårt att inse egentligen. Varken kunder eller prostituerade begår något brott eftersom det vid den här tiden inte är förbjudet att sälja och köpa sex. Däremot är det olagligt att förmedla tjänster mellan säljare och köpare, det som kallas koppleri. Och den 11 maj 1976 avslöjas en kopplerihärva där huvudpersonen är en till synes helt vanlig hemmafru, den då 45-åriga Doris Hopp. Bordellmamma blev den kvinna kallad i pressen som greps för att hon organiserat Stockholms kolgullverksamhet. De kunder som vi har stött på när vi har varit ute, det har ju varit tjänstemän och vanliga arbetare. Vad var dina kunder för denna? Ja, kan man säga företagsledare, högt uppsatta affärsmän. Mest, ja, många börsnoterade företag, om vi säger så, var det. Och ja, vetenskapsmän, det var många, socialchefer, politiker, riksdagsmän, det var blandat. Uppgifterna om höga politiker och prostituerade kommer att utvecklas till en av 1970-talets riktigt stora affärer. Och inom polisen finns de som menar att det finns substans i misstankarna. Kanslihuset i Stockholm. Här inne finns en hemligstämplad promemoria som förre rikspolischefen Carl Persson lämnade till dåvarande statsministern Olof Palme. Det var den 21 augusti 1976. Högt uppsatta politiker och ämbetsmän förekommer i polisutredningar som handlar om koppleri och organiserad prostitution, skrev rikspolischefen. Bordellaffären letar sig till slut ända in i riksdagen, där Olof Palme genom ett klassiskt citat försöker sätta punkt för polisens misstankar om kopplingen mellan politiker och kvinnorna i Doris Hopps kolgullring. Det är bara illvilliga rykten. Då ska man inte av någon slags feghet och rädsla sätta igång med stora utredningar och medborgarkommissioner. Snus är snus och strunt, om än i polisiära promemorier. Det är den enkla sanningen. Mm. Ja, det där är välkänd mark för dig, Lev. Ja, just det där uttalandet är svårt att förlåta Olof Palm. Varför då? Nej, det var inte den enkla sanningen. Den mest unikt, mest utpekade
politiken i det här sammanhanget var hans egen justitieminister. Och det tror jag inte han var omedveten om. Lennart Geijer. Ja. Och du visste om att hans namn fanns i den här bordellutredningen? Ja, hans namn dyker upp i en väldigt massa olika sådana här utredningar. Och jag jobbade vid den tiden hos dåvarande rikspolischefen Carl Persson. Så att det här diskuterade vi vid flera tillfällen. Mm. Så att i någon slags andlig intellektuell mening så har jag väl haft en del att... Ja, jag har bidragit till att den där promemorian så småningom gick iväg då. Vid den tiden när Palme mottar promemorian, då är han statsminister. Mm. Sen förlorade han valet. Och efterträds av Torbjörn Fälldin. Fälldin råkar stå på samma lista. Och det menar jag är helt grundlöst. Utan i värsta fall var det så illa att han hamnade där just på grund av rykten och för att man ville åstadkomma någon slags politisk balans bland de som stod på listan. Mm. Men vad det i en saklig mening handlade om var Lennart Geijer. Och du var också en aktör i den här historien? Ja, det är jag då som skulle ha... Ja, det var jag som var DNs källa när man skrev den här artikeln som man fick gedigen massa elände för, va? Men som ju i allt väsentligt och när det kom till saken inte var mer felaktig än något annat som har stått i den tidningen, snarare tvärtom. Mm. Men det var Dagens Nyheter som berättade om det här PM:et, alltså att Geijers namn fanns där. Ja. Och då blev det ett fasans liv. Ja, det blev det. Och det drevet, politiska drevet, leddes av Olof Palme. Mm. Och det gjorde inte han av omtanke om Torbjörn Fälldin. Utan det gjorde han av omtanke om sin egen justitieminister och i viss grad om sig själv, vill jag påstå. Någon slags småskaliga bordeller med massageinstitut, va? Institut för hälso- och kroppsvård. Där jobbar en, två eller tre tjejer och de hade annonser i tidningen. En intressant detalj där är att den som hade mest sådana där annonser var faktiskt Dagens Nyheter. Och sen på nästa nivå så har man porrklubbar som då är tillståndsgivna. Det fanns ett hundratal i hela landet som hade tillstånd. Och så fanns det kanske lika många som inte hade tillstånd. Nästa nivå så har du hotell- och restaurangprostitution. Och sen kommer du till det här då, nämligen call girls. Va? Och den här bordellmamman, hon drev en sån här call girl ring. Va? Du ringde till henne och så ordnade hon fram en tjej som du kunde ha sex med, va? Och uttrycket call girl har gett namn till den...